Hej och välkommen till Total Reebok Aerobics nummer 2. Jag heter Staffan Perman och är här nere med min grupp nere på Västindien på en underbar sandstrand. Vi kommer att köra det här passet för dig och det kommer att innehålla en uppvärmning, kondition i form av low impact, det vill säga inga hopp. Vi kommer sedan att gå på styrketräningen, kommer att träna överkroppen, ben, rumpa, mycket effektivt, mage. Sen avslutar vi passet med en lång och skön stretch. Okej? Okay? Är ni klara? Så är vi klara. Då kör vi! Ja! Börja gå på stället. Där ja. Ska se till att bli ordentligt varma innan vi kör igång med hårdare konditionsträning. Okej? Okej. Tar vi två. Här. Två. Ja. Där, sida. Bra. Två igen. Sätta till sidan. Och. Sätta. Ta väl med lite armar här. Sätta. Igen. Aha, du vaknar nu. Okej, titta här. Fram går vi. Okej, lyfter vi bakom. Där ja, fram igen. Bakom. Fram. Och bakom. Bra, nu sätter vi ihop det här. Alltså, två. Bra. Sida. Bra. Och fram. Bakom. Bra. Kom igen. Gå igen. Sätta. Fram. Bra. Nu lägger vi på lite armar här. Här. Bra bak. Bra. Gå igen. Step touch. Fram. Bakom. Hopp. Step touch. Fram. Va? Bakom. Det här är sista gången, tro till dig. Okej, sida. Lyft upp. Ja. Böj på benen i mitten. Lyft upp. Okej, tar vi med axel. Här. Lyft upp. Båda axlarna. Lyft. Upp. Igen. Bra, nu stannar vi i mitten. Rulla bak axlarna. Här. Rulla bak. Bra. Lyft igen. Yeah. Här är sista gången. Ta med armen. Lyft upp. Lyft upp. Bra. Båda armarna. Ryck upp. Enkel. Uppåt. Ja. Okej, från början då. Ta med axeln. Hej! Stanna mitten. Rulla. Bra. Armen. Båda armar. Nu går Lena. Strålande. Axeln. Hopp. Bra. Armen upp. Båda. Här är sista. Släpp ut armen. Här. Va? Bra. Fem. Sex. Då byter vi armarna. Bra här. Bra. Bra. Bra.
4, 3, stanna i mitten, samma armar, samma armar. Bra, släpp ut. Mitten. Ja, nu sista gången, sista. Ja, gör vi två här bara. Titta på mig, håll. Fram, fram, fram. Bra, bak. Fram igen. Bra, runda ryggen här, runda. Kom bak. Runda. Bra, sista bak. Kom ner. Bra, här lyfter vi bröstkorgen. Bra, ner med axlarna. Där ja. Fyra sista. Fyra. Tre. Två. Nu stannar vi här borta. Stanna. Bra. Vänd runt. Kom in med bakre foten lite grann. Rampa ner hälen. Bakre hälen. Böj. Böj bakre. Ja. Okej, ta med armar. Biceps upp. Biceps upp. Här är Lena, långa ljusa håret. Bakom henne har vi fru Boestad. Anna. Ja, hon är faktiskt alldeles nygift. Okej, stanna kvar. Rampa ner hälen. Bra. Vänd fram mot mig. Kom över. Över igen. Mycket bra. Värmer vi upp insida lår. Mjukt och fint. Fyra. Tre. Två. Stanna här borta. Håll. Kom runt. Bra. Kom in med bakre foten lite grann. Trampa ner hälen. Bakre hälen. Hitta en stretch i bakre vad. Bra. Böj bakre. Hej! Ser ni Camilla bakom mig? Camilla. Okej. Upp med armar. Bra bak. Bra. Åsa. Där har vi Åsa. Har vi Monica längst bak? En svart långt hår. Håll kvar. Hopp. Kom ner. Trampa ner bak i det här län. Bra. Kom upp. Upp och gå. Okej. Vänd fram mot mig. Okej, nu går vi över på konditionsbiten. Low impact. Där fram. Okej, då går vi ut ihop. Fram igen. Ha. Ut ihop. Ha. Och se lite starka armar där. Kom igen. Ha. Om ni tycker att det är svårt med några rörelser, strunta gärna armarna, jobba med benen bara. Sen lägger ni på armarna när ni tycker ni kan det. Okej? Okay. Ja! Nu tror jag att vi börjar ha det, eller? Hopp, sista gången. Okej, okay, lunges heter den här. Sida. Okej, fram, fram, bak, bak. Fram, fram, bak, bak. Lunges igen. Hopp! Igen. Hopp! Hopp! Okej, får vi några armar här då? Stora armar. Hopp! Hopp! Ja, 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 ja. Hopp! Kom igen, Lena. Upp med armarna. Från början. Fram. Ut ihop. Ut ihop. Och vad nu då? Lunchen. Med armarna.
Fram, fram, bak, bak. Jaha. Igen. Hopp. Ut ihop. Lunches. Stora armar. Hopp. Det går Anna. Ja. Igen. Yeah. Sista varvet! Jag tror ni har fått den här nu, eller hur? Bra. Mycket bra! Okej, då byter vi! Titta här! Fram! Okej, step touch åt sidan! Fram igen! Hopp! Fram igen! Bam, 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 bam. Hopp! Använd benen här. Ner ordentligt. Upp, ner. Upp, ner. Där ja. Hopp! Hopp! Ja. Hopp! Okej, ta med mer armar. Stora armar. Hopp! Hopp! Rammar sa jag. Hopp. Hopp. Ja, nu börjar det bli varmt. Yeah. Ja. Hopp. Vi tar den här en gång till. En gång till. Sen har vi den, tror jag. Okej? Okay? Då byter vi nu. Titta. Går vi två åt sidan. På. Tillbaks. Upp och gå. Två igen. Upp och gå. Igen. Upp och gå. Bam, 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 bam. Igen. Vill man lägga på lite axlar, så gör som Lena. Titta här. Ah. Ah. Och gå. Igen. Och gå. Igen. Ha. Oh, ja. I'm with you. Sista. Bam, bam, bara, bam, bam. Bam, upp och gå. Mycket bra, hörni. Jaja, just det. Nu går lite fortare, ja. Hopp. Fem, sex, step touch fram. Hopp. Och nu då, step touch sida. Hopp. Då går vi, två. Nu har vi satt ihop där. Okej, upp och gå. Kom ni ihåg? Fram. Yeah. Sit up. Mycket bra, det är strålande. Kom igen. Sit up. Två. Igen. Nu kan jag lova att vi börjar bli varma i alla fall. Två. Okej, med på en till då. Mycket bra. Kom upp och gå. Bra. Okej, nu ska vi sätta ihop från början. Med den. Kom med. Hopp. Där kommer ni ihåg. Ut ihop. Hopp. Lunches.
Fram och bak. Den tas fram. Den kommer ni ihåg, för den körde vi nu. Och går vi. Kom igen. Starka. Ut i hopp. Mycket bra, sätt oss fram, kom igen. Hepp. Kom igen nu, häng i där hemma. Tappa inte tempo. Okej. Okay. Sista gången. Hepp. Hepp. Ha, Larsen. Kom igen Åsa. Yeah. Hepp. Sätt oss fram. Och går vi. Hopp. Mycket bra. Okej. Okay. Jättebra jobbat hörni. Håll igång fötterna. Okej, okay, kommer nu. Höger fot fram. Vänster bak. Ja. Lyft dig bakom. Höger fram igen. Och bak. Lyft bakom. Okej, okay, ta med armarna på den här. Kom ihåg att det är low impact. Okej? Okay? Så undvik att hoppa. Stå hela vägen ner i golvet. Där ja. Okej, okay, ännu mer, lite mer dansiga. Titta på Åsa, gör som hon. Va? Lite mer dansigt. Yeah! Okej, okay, armar. Bra bak. Där ja. Det här är Annas favoritövning, den här. Heel kick, titta. Den här gillar Anna. Eller hur Anna? Okej, okay, vi tar två gånger till. Två till. Okej, okay. En gång till. Sen kan vi den. Ni också. Okej. Okay. Ta mig nu. Lyft på knäna. Lyft. Bakom. Lyft knäna. Bra. När vi lyfter knäna hörni, så sjunk inte ihop. Inte här. Okej. Okay. Här är ju bra. Upp med bröstkorgen. Där. Okej, tycker ni det blir jobbigt? Det här är jobbigare när jag lovar det. Tycker ni att det blir för jobbigt? Gör som Monica. Strunta i armarna. Okej? Okay. Det tycker inte ni. Nej. Ni står och lyfter knäna högt, högt. Stora armar. Hopp. Vi är varma. Japp. Bak. Lyft. Bak igen. Hopp. Bra, sista gången bak, sista bak. Fyra, tre, två, kom upp och gå. Ja! Som vanligt. Sätt ihop. Höger fot fram, vänster bak. Annas favorit, heel kick. Höga knän bakom, okej? Okay. Kom igen. Här har vi chans att hämta oss lite. Tycker ni att ni har för hög puls, mindre steg. Okej, okay, då kör vi. Höger fram. Hup. Bakom, annan övning.
Lyft upp! Höpp! Bakom! Bra! Igen! Höpp! Bra! Sista bak. Mycket bra. Kom upp och gå. Ja. En stor applåd. Okej. 5 minuter kvar ungefär. Okej. Vi hinner en till. Kom upp och gå. Här steget som kommer göra nu kallas för rockstep. Gör det 2 gånger. Höger fot. Ner. Över andra sidan. Pa-pa-pa. Andra. Pa-pa-pa. Andra sidan. Pa-pa-pa. Pa-pa-pa. Enkel lyft. En. Över. Hopp. Kom igen. Lyft upp. Okej, samma övning fast framåt. Framåt. Pa-pa-pa. Höger. Pa-pa-pa. Vänster. Pa-pa-pa. Höger. Ta det långt, vi kommer hålla här ett tag. Jag vet att det är svårt. Om ni har fattat det här stegen nu hörni, så kan ni ta i ordentligt, som Camilla. Ha! Ha! Okej, det här är sista varvet. Sista. Titta här nu. Titta här nu. Ut och håll. Ihop. Fram igen. Ut och håll. Ihop. Fram. Ut och håll. Bam. Upp. Bra. Ut och håll. Bam, bam, bam. Ut och håll. Igen. Höpp. Ut och håll. Sista. Aha. Okej, titta här nu. 2 lanser. 2. Andra sidan. Upp och gå. Höger fot. 2 igen. Höpp. Upp och gå. Höger fot. Ja. Ja, ni har greppat här va? Okej, ta med armar. Framför kroppen. Höpp. Upp och gå. Ja. Okej. Höpp, höpp. Sista gången. Ta en gång till. Okej. Okej. Sätt ihop. Höger fot fram. Hej! Ut och håll. Ihop. 2. Och då. Fem, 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 fem. Igen. Woo! Så håll. Och gå. Ja. Ut och håll. Här. 2. Okej. Sista gången. Woo! Ut och håll. Starka armar. Bam. 2.
och gå. Ja, det är strålande. Woo! Härligt. Okej, hämta en matta, filt, någonting mjukt att ligga på. Gå gärna och drick någonting också. Så kommer vi tillbaka med lite stund för styrketräning. Bra jobbat. Ah! Woo! Jättebra. Nu går vi på styrkan. Okej, håll igång fötterna. Bra jobbat. 5, 6. Andas in. Kom upp. Hup. Släpp ut. Bra. Igen. Andas in. Släpp ut. Igen. Hup. Släpp ut. En långsam. Kom in. Släpp ut. Bra. Tar vi benböj. Böj på benen. Ner. Kom upp. Ner. Kom upp. Bra. Spänn ben, rumpa när vi reser oss upp. Spänn. Sitt. Spänn upp. Bra. Lätt böjda ben i översta läget. Lätt böjda. Överstick inte. Sitt. Bra. Okej, stanna där nere för små nu. Små. 2, 3. Lyft upp. Upp. Kom ner. Stanna där nere för små. Små. Mm. Lyft upp. Stanna där nere, små! Nu börjar kännas. Kom igen! En gång till! Kom ner! Aha, lyft upp! Bra, stanna där nere! Stanna, håll! Bra, vrid runt! Kom ner med bakre knät, nästan hela vägen. Där, kom upp! Upp, kom ner! Främre benet ska vara lätt böjt i översta läget. Där ja. Så främre hälen ska vara under knät. Bra. Tänk att du bara 4 kvar. Va? Det är väl ingenting. 4, 3, 2. Sista. Kom ner och stanna. Stanna där nere. Bra. Vrid fram. Lyft upp. Upp. Kom ner. Kom ihåg att spänna ben, rumpa när vi reser oss upp. Spänn. Där ja. Spänn. Sista 4. 4, 3, 2. En till. Kom ner och stanna. Stanna. Kom runt. Kom ner med bakre knät nästan hela vägen. Lyft upp. Upp. Kom ner. Mycket bra hörni. Jag vet, nu börjar kännas. Då vill vi ha 4 till. Kom igen. 4, 3, 2. Sista. Kom ner och stanna där nere. Stanna. Bra, nu kommer vi ner med bakre knät hela vägen ner. Bra, kom ihop med knäna. Dags för armhävningar. Okej. Okay. Ni som orkar, gör armhävningar som Lena. På händer och fötter. Är det tungt? Stå på knä som till exempel Monica där bak. Okej? Okay? Kom upp. Upp. Bra. Kom ner. Så översträcker vi inte armarna i översta läget. Utan lätt böjda. Sök att undvika svank. Ja! Kom igen! Det är bara 4 kvar! Woo! 3, 2, en till. Kom upp och håll. Bra, kom ner på knä. Bra, stretch ut. Ett set till har vi. Bra, kom fram igen. Ta lite bredare nu mellan händerna. Lite bredare. Kom fram. Okej, klara. Kom upp på fötter. Eller om ni vill på knä. 6, 5, 6, 7. Och ner. Kom upp. Kom igen nu. Här är sista. Okej, nu går vi ner på 2. 2. Ner. 2. Upp. 2. Ner. 2. Vi orkar 2 gånger till. Kom igen. Ja. En gång till.
Mycket bra, bra. Kom ner på knä. Ja, det är strålande. Räck ut. Jättebra. Okej, kom upp. Går vi ner på rygg. Ska vi köra magen. Kom ner på rygg. Okej, nu är det viktigt att vi ser till att svanken ligger i golvet hela tiden. Fötterna sätter vi 20 cm från rumpan ungefär. Där. Okej. Alla med? Då kör vi. Börja med enkla upp. Lyft. Höj. Upp. Kom ner. Upp. Upp. Släpp inte ner huvudet hela vägen ut. Då kommer svanken. Titta på Lena. Upp. Om hon släpper ner huvudet så släpper svanken på golvet. Var rädd om ryggen. Så där ska det se ut. Kom igen Lena, bit ihop nu. Ja! 8 kvar. 7 6 5. Kom igen. 4 3 2. Släpp ner. Bra jobbat. Kort vila. Bra, okej, nu går vi upp. Så vi får tag med händerna på baksidan av låren. Där, kom upp så ni får ordentligt tag på baksidan. Kom upp. Där, så släpper vi ner över kroppen. Så armarna är raka. Nu tar vi hjälp av armarna. Drar oss upp på 2. Klara? Kör. Upp. 2. Ner. 2. Upp. 2. Ner. Kom igen. Lyft. 2. Tar vi hjälp av armarna. Titta här. Upp. 2. Ner. 2. Upp. 2. Bra tjej. Kom igen. Upp. Häng i där hemma nu. Vi har 4 kvar. Kom igen. 2. Woho! 2 kvar. Kom igen Camilla. En till. Bra. Och släpp ner. Mycket bra. Kort vila. Okej, ni klarar för sista sättet ut magen. Kom upp med båda benen. Kommer vi in med benen ganska nära över kroppen så de inte ligger här ute. För då kommer släppa svanken. Kom in. Lägg ner svanken. Kom ihop med knäna mot armbågar. Ihop. Ihop. Vill ni få den här övningen lite jobbigt kan ni göra som Åsa. Och lyfter rumpan lite också. Där. Okej. Okay. Vill ni ha lite lättare så låter ni rumpan vara kvar. Där. Jobbar vi bara med överkroppen. Häng i nu. 4 4 3 2. En till. Stanna där uppe. Stanna. Och släpp långsamt ner. Bra. Sträck ut benen på golvet. Kom upp med armarna ovanför huvudet. Sträck ut. Och bara sträck ut. Slappna av. Mycket bra jobbat hörni. Ta ett djupt andetag. Andas in. Och släpp ut. Bra, så drar vi in båda knäna in mot bröstkorgen. Ta tag med båda händerna kring knäna. Så dra in knäna långt in till bröstkorgen. Bara håll kvar. Bra, ta lite fart nu så rullar vi upp till sittande. Kom upp. Bra, kom upp på knä och vänd framåt. Bra, kommer vi fram med höger ben. Hela foten i golvet. Så hänger vi fram med höften. Nu ska vi hitta en stretch här på framsidan av höften. Främre fotens häl ska vara under knät eller lite längre fram. Så håller vi stretchen här. Okej, kom tillbaks. Tar vi med lätt böjt främre ben. Följer vi fram med rak rygg. Tills vi hittar en stretch på baksidan av låret. Foten är avslappnad. Fäll fram mot golvet.
Ta och försök att köra det här programmet en 2-3 gånger i veckan. Så lovar jag att ni snabbt kommer förbättra kondition och styrka. Bra, res upp. Nu kommer vi ihop. Trampa ner hälen bredvid knät. Där, ner med hälen i golvet. Så lutar vi över kroppen framåt. Nu ska vi hitta en stretch i nedre delen av vaden. Ner mot hälsenan. Känner ni ingenting, så sätt foten längre bak. Trampa ner hälen. Ja, det är jättebra. Res upp. Kom ihop. Och vi tar andra. Hela foten i. Fram med höften. Nu ska det kännas efter det här passet. Tycker ni att det är svårt, då lovar jag att det kommer. Kör det här programmet 3, 4, 5, 6 gånger. Då kan ni det. Jag lovar. Första gången är alltid svårt. Okej, kom tillbaks. Lätt böjt främre ben. Fäll fram med rak rygg. Bra. Res upp. Då vi sträcker ut vaden. Trampa ner hälen. Bra. Sätt fram främre foten. Här. Nu trycker vi upp hela vägen upp. Trampa ner bakre hälen i golvet. Så bakre benen ska vara rakt. Främre benen lätt böjt. Så tar ni stöd med händerna på låret. Nu ska vi hitta en stretch i övre delen, mitten på vaden. Jättebra. Kom upp. Kom ihop. Och vi tar andra. Trampa ner hälen ordentligt. Tycker ni att det var för lite kondition hörni, i den här videon, så finns det en annan video från Reebok Aerobic som heter Fat Burner. Där är det bara konditionsträning. Ganska tufft tempo. Okej, kom upp på tå. Kom isär med fötterna. Och ta och andas in djupt. Kom upp. Och släpp ut. Bra, lätt böjda ben, knäpp händerna bakom ryggen, lyft upp bröstkorgen. Hittar vi stretch i bröstmusklerna. Bra, släpp ner och andas in. Och släpp ut, lätt böjda ben igen, ner med axlarna. Släpp ner huvudet rakt fram, ner till höger. Pressa ner vänster axel ner mot golvet. Så kan vi lägga på en hand, dra ner huvudet försiktigt åt sidan. Nu ska vi hitta en lång skön stretch här, sidan av nacken. Bra, släpp axeln, släpp ner huvudet. Rulla över till andra sidan. Pressa ner höger axel. Lägg på en hand. Jättebra. Släpp axeln. Släpp ner huvudet till mitten. Och rulla upp. Ta ett djupt andetag. Andas igen. Och släpp ner axlarna. Bra. En gång till. Andas igen. Kom ihop med fötterna. Kom ihop. Och släpp. Försök att hålla balansen nu. Kom upp med benet. Ta tag om bristen. Så delar vi lite grann på knäna. Dra upp foten mot rumpan. Fram med höften. Hittar vi en stretch på framsidan av låret. Bra, släpp försiktigt ner. Och vi tar andra. Kom upp med foten. Dela lite grann på knäna.
Skjut fram höften. Ja, det är jättebra. Släpp ner. Kom isär med fötterna. Och ta och vandra till en stol. Kom upp. Hopp. Och släpp ut. En sista stol. Kom igen. Fyll lungorna ordentligt med luft nu. Och släpp ut. Ja, ah, det är jättebra jobbat hörni. Tack ska ni ha. Woo! Bra jobbat. Här har vi den nya gym-BH:n med matchande cykelbyxa från Abesita.